Good morning. Today we're going to pick up James Bond's old boat from the 70s, Broom Aquarius. And you are going with us. Yes, let's go. Youtuber. Nu är det Tony. Youtuber. Det YouTube. Vill du vara? Jag är YouTube star. With my fast haircut. Yes, you are so nice. Okej. Hur ska vi göra? Ska vi kan vi åka till hållet eller? Nej. Utan du blir bara med bakom. Vänder bara. Wow. Djup snön. Gör vi det med. Det tror jag va. Funkar den här kära? Den här kära. Ja, det är dålig. Ja, vi ska fylla luft. Kolla andra sidan jag får på nå. Där tar du ut. Vad då? Åh, här. Alltså. Det går att köra. Det ska ja, bara... det är bara att fylla på luft. Mm. Den är som ny. James Bond båt. Har du testat då?
Ja, ja, ja. Mm. Ja, vi har ju varit ute på Visingsö och överallt. Mm. Men ja. Kan jag pusha den här då? Vi ser om det går. ปล่อยให้ผู้ชายเขาจัดการเรือจัดการเรือไปก่อนเราก็ยืนเชียร์มาแล้วตัวยัดมารอเลยแต่เอาเรือกำลังจะพ่วงเรือกลับบ้านนะคะมาเอาที่เมืองหนึ่งที่บ้านเพื่อนที่เมืองหนึ่งนะคะที่เยือนเฉิงปิงตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมเวลาที่นี่นะคะเขาเนี่ยพ่วงใช่ไหมเขาก็จะพ่วงแบบว่าไอตัวลากเนี่ยก็จะพ่วงแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยก็จะเกาะตรงนี้มันก็จะประมาณเหมือนกับอะไรนะเพื่อความปลอดภัยมันก็จะมีสองอันสองเอเดนเนวัตเทนเท็ดเทปขอได้เรียนในบล็อกต่อหวังว่ามันจะใช้งานได้เนาะถ้ามันไม่เปียกแล้วมันก็ไม่หลุดกลางทางทุกคนขับรถก็ประมาณชั่วโมงครึ่งอยู่นะจากที่นี่ไปบ้านหวังว่ามันจะไม่หลุดกลางทางไอตัวเตือนว่าเราไอตัวสามเหลี่ยมเอข้างหลังอะนะอันนั้นคือการบอกว่าเราขับเร็วไม่ได้คือให้คนที่ขับข้างหลังระวังเดี๋ยวว่าเดี๋ยวฟังหน่อยวินช์ได้ฟอร์ตันนั่นก็ละกันในวัตถุนะฮะโดสเล็บประเด็นลิตเตอร Det första för mig som jag tycker det. Wow, toppen.
Var? Han inte hittar i Göteborg tror jag inte. Är det Bullerby, eller hur? Ja. Det första kebab. Underbar. Mm. Mm. Wow. Hur går med din hamburgare då? Det är bra. Jag är klar. Bra. Okej. Okay. Mm. Nästa på stark. Det är stark som gäller för mig. Får ingen stark så bra gör man. Gör mig bra. Men här, stark så. Jättekort. Det gillar jag. Vi ska tillbaka igen. Någon dag. Ja, men inte med båt. Släpp båt. Så båten har kommit i Göteborg. Jansson. Motorn. 115 hästkraft. Får se hur ska gå med den båten i år. Vi ska rensa, fixa lite för att det ska bli quick fin. Bra quick när vi tar den till i havet, detta steg. Så, båten får stå här så länge. Vänta till bry, varm och kornvärde så får ut den igen. Eller hur? James Bond, båt. Mycket att fixa i ordning, men ja, det är några dagars jobb så kommer den vara fin igen. Det ser som nästan som thai-flagga. Röd, blå och måste ha vitt och röd. Nej, blå till. Ja, just det. Får se om det kommer bli jättefint efter spädat. Hoppas det. Ja, vi får se. Nästa gång är den fin.